En spelare som kan verkligen göra sin gubbe och hitta lägen, precis som här. Här är läge för 2-0 för Halmstad, det blir 2-0. Det är Rut Tvetre som spelar fram och det är Konsuke Kinoshita som gör det. Halmstad utökar i slutet på den första halvleken. Och det är det här samarbetet som man vill ha såklart på anfallsspelarna. Och vi ser målet igen. Bollen studsar ner här. Kinoshita går i djupet. Rut Tveters passning är jättebra. Blomqvist hinner inte med riktigt avslutningen. Är bra den också från Kinoshita som rullar in den där, gör sitt andra mål i Halmstad-tröjan sedan han kom här under vintern.